Vänta, börja igen. Nej. Hon har precis tränat. Vänta, visa. Visa. Nej. Kom igen. Nej. Kom igen. Ja, pappa. Vad gjorde jag? Och så åkte jag all här med. Visa då. Nej. Kom igen. Nej. Kom igen. Ja, vi kan köra för efterbilder. Nej, jag ska ha mer tränladdningar när jag kommer hem. Eller hur, Sofie? Kolla här, jag käkar chips. Och hon tränar.